140 i förra banan, alltså nästan uppåt. Alla idealspåret runt där. Då var han snål där. Ja, då får han ta en tur ut i skogen och vänta där först innan han ska komma tillbaka. Frågan om det finns någon yttre banmarkering där uppe. Oj, han kom. Där kom han, ja. Och så är han snål igen. Vad har han för någonting? Han tappat bort motorn här eller? Han kom ner. Han kom ner, som flyger ner för. Han är alltid underhållande, Rolf Kaiser. Här kommer han ner, för nu ska han vända runt. Sen är den sista bestigningen kvar då. Det går. Då ska vi se hur det går här. Jag vet inte var han hamnar där.